God morgon. Nu är det dags. Rör vi på oss mot Karjan. Inget bra väder alls. Så att vi går iväg till gymmet och går på bandet. Och lutar upp den fint så vi går i uppförsbacke. Inte mer att göra än det liksom. Det går inte liksom att gå ut nu. Det regnar så pass mycket. Då... det är större risk att jag får lunginflammation än att jag kommer i form. Så, med det sagt, nu sätter vi fart. Invägning i morse. Gick inte upp så mycket som jag trodde jag skulle gå upp med tanke på hur mycket mat jag åt. Lite mindre än 2 kilo, men det funkar fint. Jag får hoppas att jag inte rasar ner den vikten allt för snabbt nu på de här kommande low days. För annars kommer det inte finnas mycket kvar av mig på fredag. Men vi får se, vi anpassar oss. Det gäller att följa luckan och inte vågen. Så vi får ta en titt sen, efter Karin. Yeah.
bättre du har det. Yeah.
Fokus! Och det var det för idag. Är du nöjd? Vi tar vi tolkar som att han är nöjd och trött. Jag är trött. Men, ändå närmare. Jag har bara en karo till sen ikväll. Another day, another battle. Nu går vi hem och äter. Nu är det dags att dra iväg till gymmet. Köra vårt andra karo för dagen, vår andra timme. 60 minuter på bandet. Det ska bli trevligt. Skulle ljuga om jag sa jag var sugen. Regnet fortsätter att falla utanför. Så jag har inte mycket att välja på när jag går till gymmet. Och ja, fan bara köra liksom, inte tänka så mycket på det. Som vanligt så tänker man liksom, vad fan tog alla carbs vägen från igår? Man förväntar sig liksom att energin ska vara jättehög idag, men tyvärr så är det inte så liksom. Det behövs många sådana dagar för att man ska komma tillbaka när man är så pass trött och tömd och så. Så att tvärtom, man är mer hungrig dagen efter high day, självklart. Det är därför vi har dem liksom, för att boosta upp ämnesomsättningen så att det bara liksom bränner på. För att om du alltid kör likadant med exakt lika mycket mat och på underskott, så kommer ämnesomsättningen att stanna upp förr eller senare. Så det är en av delningarna till varför vi har våra high days. Men färdig snackat, för jag måste fan sätta igång nu, annars blir det här inte jag. Så vi ses efter Karin. Okej, äntligen hemma nu. Äntligen klar. Nu är det dags för lite spenat. Och så har vi lite kyckling. Det blir inte bättre än det, mina vänner. 13 dagar ut. Klara för idag. Och en dag närmare. Imorgon rygg. Tung rygg. Det är allt vi har. Jag har en hyfsat bra plan. Jag tror att den kommer bli rolig och häftig. Så bara få oss lite mat nu. Få lite vila. Ladda upp den här klippen ikväll. Och så är det klara för idag. En ny dag imorgon. Ta hand om er.